Thank you.
combinations and variations. Shades and hues, that is, a blue-green color. What is happening here is called fixing.
God morgon, god morgon. Dags för lite RGG. Dags för lite Gauntlet. Vi står ju bakom sista slottet. Vi har tagit oss förbi 25 plattformar, 3 fort. Och vi har börjat, eller vi har fått ner slottet ganska rejält. Den var uppe på plus 5. Plus 5 spel, nu är den nere på plus 1. Och vi hamnade på Kirby's Dream Land 3, som vi ska börja med idag. Det känns ju spontant som ett spel som vi borde kunna varva. Och det här, Kirby, kan lägga upp matchbollen för oss. Kan lägga upp matchbollen. Förra gången klarade vi ju det där fina plattforms-action-spelet på PC Engine, var det va? Obishamakun. Och innan det klarade vi Coraline på Nintendo DS. Vi klarade Corsarius på Amiga, tror jag. Och Shadows of the Empire på Nintendo 64. Ja, vi har ju ett spel till efter Kirby. Så att vi har ett plus ett kvar. Eller minst ett spel till då efter Kirby. Jag har inte spelat det här innan. Jag har spelat Kirby's Dream Land på Game Boy. Och så har jag spelat Kirby's Pinball Land på Game Boy. Men aldrig spelat något Kirby på Nintendo eller Super Nintendo. Ja just det, om jag får en bonusrullning som ger minus 1, det har du rätt i. Just det. För att håller vi på med Kirby, kommer upp i 3 timmar och rullar minus 1. Det, just det, det hade jag inte tänkt på, det scenariot. Det finns ju faktiskt en sån möjlighet. Och kommer vi upp i 3 så måste vi. Vi måste göra en bonusrullning bara för att se vad som händer, tror jag. Det kan ju bli moveback och såna grejer också, men... Ja, precis. Idag kommer vi inte köra så länge. För jag ska iväg och kolla på ishockey på eftermiddagen. Men vi kommer köra fram till klockan 12. Så 2 timmar i alla fall. Imorgon kommer det förmodligen bli en full längds stream. Att vi håller på hela förmiddagen, eftermiddagen. Men idag lite kortare. Precis, IRL RPG hockey. Vi startar väl upp. Jag tror att allt är redo här. Timer. Det ska bli lite intressant också. Jag har inte spelat något plattform. Vi har kört lite Super Star Wars har vi gjort. Men jag har inte spelat något plattformsspel riktigt med Super Nintendo-kontrollen ännu. Jag har ju spelat mycket med arkadstickan. Men jag tänkte här kan vi köra med... Vi kör med vanliga kontrollen. Min tumme är ju så pass bra med nu. Så att nu borde jag kunna spela det här utan några större problem. För 2 månader sedan eller något sånt, så hade det varit helt omöjligt, tror jag. Eller 3 månader sedan. 2, 3. Då hade jag liksom inget... Då var det svårt att känna hur hårt jag trycker med tummen och så. Tummen vek sig bakåt. Ja, just det. Mattsson skulle också på den hockeymatchen. Får se om jag ser honom där någonstans, kanske. Ska vi se. Vi startar upp. Timer. Så ska jag få lite bild. Didi. Halken. Halken känner jag igen från... Vi har spelat andra Halken-spel, tror jag. Det såg ju rätt intressant ut detta när vi kollade på YouTube-klippet. Det ser lite tecknat ut nästan. Pastellaktigt på något sätt, eller? Lite... Yoshi's Island. Thank you.
göra? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! En hamster. En katt och en hamster. Vi sänker det. Okej. Något sånt kanske. Där är en test-save. Den spränger vi. Vem är det? Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Stereo är fint. Kom det här 97? Det här måste ha varit ett av de... Alltså bland de sista spelen som släpptes på plattformen då. 97, då var ju PlayStation en igång och härjade, va? Det känns sent i alla fall. Okej, Kirby kom på NES. Ganska sent. 97 fanns Nintendo 64, okej. När kom Yoshi's Island? Jag tänker i och med att grafiken känns lite Yoshi Island-aktig. Yoshi's kom 95, okej. Okej, så här har vi någon form av stjärnland. Är det en skog vi ser där då, kanske? Den gröna är en skog, om vi ser uppifrån här nu, tänker jag. Och man har vatten till höger, bruna berg, sen är det rosa berg, is längst bort till vänster kanske. Grassland. Hamstrar och grejer. Och jag har som sagt inte spelat något Kirby-spel förutom Kirby på Game Boy. Se om jag känner igen grejer här ändå. Musiken är ju jäkligt fin i Game Boy-spelet. Vad är det här nu då? Popstar? Där är nog tillbaka till världskartan, antar jag. Det här är första banan då. Continue. Bara känna på kontrollerna. Okej, man kan flyga. Vad är det här för något? Okej, man offrar en HP för det där, va? Ja, du kan glida. Spel där man kan glida får plus på. Spel där man kan glida får pluspoäng direkt. Man kan spela två player med den blåa också. Ah. Så player två kan styra den andra om man vill. Men om jag plockar ut den, hjälper den mig då, ska jag säga. Gör de inget de här, eller? Vad i självaste?
Kan vi rida på katten också eller? Nej, han använder oss som en basketboll eller något. Eller han rullar oss. Okej, här är det liksom grävlingen. Här är det hamstern som käkar liksom. Jag tror vi kör katten faktiskt. Vi testar den. Nackdelen är att vi kan inte flyga med katten. Inte heller slå sönder de här. Det kanske man inte kan ändå. Jäklar, nu kan katten studsa. Fast vi kan inte längre liksom suga in fiender. Hoppar av en gång. Oj. Nu kan vi inte plocka in den här. Om jag hoppar av så. Aha, han har paraplyet där. Mycket att lära sig detta spelet. Fick vi någon form av blixtattack? Jaha, den kan dubbelhoppa. Trippelhoppa.
Vad händer där? Någon form av bonusbana. Okej, så man kan droppa den här bonusen om man vill. Okej. Om vi testar den här andra. Okej, då har vi fågel. Fågeln var rätt fin i sig. Vi kör fågel. Fint att han, när man springer så rider han på fåglarna så. Jag vet inte riktigt hur man tar sig in. Behöver nog någon specialare. Man styr här. För trycker jag på hoppknappen så bara flyger den. Kanske är någon timing-grej.
Ska se, vad får jag HP av? Autoscroll. Ska visa rätt, eller? Okej, här gick det undan. Jesus. Nej, men släpp, släpp, släpp. Den här var inte schysst. En till boss, eller? Wispy. Står det där borta? Är det trädet, va? Heter inte den Wispy? Trädbossen. Ja, du kan glidtackla dem. Nu börjar likna något. Är det fina?
Inte att glida under där. Det är rätt sköna kontroller ändå nu när man kommer in i dem. Jag har spelat Kirby's Dream Land på Game Boy. Det är egentligen det enda. Och så Kirby's Pinball Land, men det är ju ett mer flipperaktigt spel. Okej, fel knapp. Hur kan jag prata med den här liksom? Det ser ut som att det går att prata. Den står nog bara här. Och om jag ska hålla intryckt knappen någon viss tid eller så där för att hoppa långt. Okej, någon form av fisk. Ja, man går bakom vissa träller. Fin hatt på den där gubben. Tägg. Hoppet beror på var i animationen han är, okej. Ja, det här, nu kan man ju få fiskar. Vad i... Jag antar att fisken kan simma då kanske. Fullproppad med fisk. F-I-S-K. Fisk. Jag är in igen. Jag måste testa den andra också. Den andra ser ut som en Angry Bird, eller? Är inte det lite likt? Wow, den var snabb.
Jaha, den åker liksom. Det var en rätt snabb rackare det här. Vi provar den. Det här är speedrun-fågeln, tror jag. Ja. Ta tuben, så. Här är en fisk. Kan vi byta fisk här nu, eller? Jag kan samla något på banan för att hjälpa honom eller någonting. Man vill ha ett liv där, tror jag. När han liksom tar sats, när han är längst upp så hoppar han nog längst. Skjuter på mig. Där har vi hamstern. Jag vill ha den här fågeln. Ja, vi går in här. Okej, här är bara en hamster. Tuben. Hoppande bågskytta. Här var det ju rätt tacksamt med fågeln. Är det boss?
Okej, det här var klurigare. Okej, första världen avklarad. Ja. Spelbart. Vi provar nästa. Ripplefield. Behålla frågan så. Hamsterfågel. Ja, vi fortsätter med den här. Aj. Vi har inte super mycket HP nu. Jag vet inte, jag har ju bara Kirby Dream Land på Game Boy att jämföra med, och det är ändå lite halv, alltså det är inte svårt. Vissa ställen kanske är lite halvkluriga. Jag vet att det finns några bossar i det som är lite, man får lite utmaning i alla fall. Okej, nu fick han någon grej här. Den här vill vi kanske inte ha. Han blir en sten, okej. Okej, man kan anfalla på det sättet. Det var rätt rolig för dig. Han blir en tung sten. Jag tror ju att vi hittade helt rätt sån här gubbe i alla fall. Eller djur. Då var vi bana två. Tuben. Fast här ska vi göra någonting annat. Vad ska vi göra här? Okej, nötterna ska man akta sig för det. Ska vi göra här då? Ja, man skriver ner där. Thank you.
Skulle kunna köra fisken där nu, men vi kör fågel under vattnet istället. Det är jäkligt fint det här spelet. Är den här? Kan man få paraplyet där kanske? Nej, vi fortsätter med den här i så fall då. Det var en jäkligt skön attack det här, att bara glida ner på marken. Ah, nästan. Någon form av ål, eller vad är det för något? Nu är det autoscroll. Attacken.
Herra livet. Okej, nu ska vi upp någonstans. Så här är djuren. Jag tror inte vi behöver någon utav dem. Tappar vi bombattacken. Lite tuff. Det är förmodligen så att man ska samla grejer på banorna för att hjälpa dem här. På något sätt. Vi kanske ska göra så här. Förmodligen behöver man inte samla allt. Förmodligen inte. Men det finns en chans att man kan behöva det. Vad står det i manualen? Kirby and his friends have left to get rid of these strange clouds and save Popstar.
The small clouds took control of King Dedede and his minions. Mm-hmm. Det står något här. Each level consists of 6 stages. Collect a heart star from every level. Aha. Break the spell, you will need to collect a heart star from every level. Ja, det är där man får det, när man besegrar bossen. Sometimes you get a heart star if you save someone in trouble. Så undrar om man kan få ett som bad ending om man inte samlar alla grejer. Vi kommer att gå för att inte samla alla grejer, tror jag. Så ser vi vad som händer. Om man går tillbaka och hittar stjärnorna i så fall. Det står bara, to break the spell, you will need to collect a heart star from every level. To break the spell. Ja, det kör på. Äta hajen. Men skit. Hajarna var ju svettiga. Fisken. Okej, fisken är tillräckligt stark för att simma mot strömmen. Thank you.
Okej, M1 fyller på HP:n helt och hållet. Syns inte riktigt, men man dras, alltså det är massa, det är strömt vatten här, man åker dit vart bubblorna åker. Så. Till sen är det boss. Akro vet jag inte riktigt vad det är för någon. Akro. Okej. Vi har kört en timme. Vi tar en liten bensträckare. Ska jag fylla på med lite kaffe. Vi ser strax tillbaka.
Då ska vi se. Det var ändå rätt avkopplande att köra det här spelet. Vi ska se. Så. Och vi är på slutet på värld 2. 5 världar såg det ut att vara. Sen känns det, alltså det känns ju som ett stabilt spel. Man märker ju att det är ett sent Super Nintendo-spel på grafiken. Jag vet bara, som sagt, att Yoshi's Island har lite liknande grafik. Jag vet inget annat riktigt som ser ut så här. Tycker jag kontrollerna funkar. Du kan göra en jäkla massa olika rörelser och grejer med de olika djuren och så. Kameran tycker jag funkar också. Vilken ska vi köra nu då? Så fågeln är ju fin. Den andra fågeln är ju bättre, men samtidigt, vi tappar glidet om vi gör så. Vi kör med glid istället. Kameran funkar, den är inte, jag upplever inte att kameran är sladdrig i detta. Men vad har de gjort med kameran? De trycker bak gubben väldigt långt bak, eller går jag åt vänster nu så kommer kameran sakta åka över. Kameran accelererar liksom, den åker inte jättesnabbt direkt. Hade den åkt snabbt direkt så hade man nog blivit mer, eller då hade jag nog blivit mer åksjuk utav det. För i vissa spel blir det bara att så fort du trycker åt något håll så flyger kameran liksom. Antagligen det att de blev skickligare, eller märkte hur man kunde använda det bättre. Jag vet inte om det här spelet har något speciellt chip i sig. Vissa har ju extra grejer i sig. Så får det extra kräm i grafiken. Vi kan se om det står något om denna. Kirby's Dream Land 3. Ska se vad det är för chip i detta egentligen. Specialchip. SA1. Är det något? Ska vi se. Det står att det är ett SA1, jag vet inte vad SA1 är för något, ska vi se. Sound Audio, ja. Super Accelerator 1 står det för. Nu ska vi se. Super Accelerator har vi här. SA1 är typ sista superduperchippet. The Super Accelerator 1 SA-chip is used in 34 SNES games. Super Mario RPG är ett utav dem. The SA1 contains a processor core based on the 65C816 with several programmable timers. SA1 does not function as a slave CPU. Both can interrupt each other. Okej.
Från en extra processor. Den har en extra grej. Den har en 10,74 MHz clock speed. Jämfört med 5A22ans 3,58 MHz. 10 MHz alltså, okej. Snabbare RAM. 2 kilobytes med RAM. Memory mapping capabilities. Limited data storage and compression. Du kan lagra data i det. New DMA modes, such as bitmap to bitplane transfer. Aritmetiska funktioner, multiplikation, division, bland annat. Hardware timer. Built-in CIC lockout. Ja, det var bara för copy protection. Men en extra processor. Intressanta grejer. Man kommer inte ut den. Super Mario RPG har vi varvat. Det var jäkligt fint faktiskt. Vad händer här då? Inte nu. Kommer vi tillbaka här då? Okej, så där ska vi upp. Här då. Ner. Upp, ner. Tar vi... den. Nu. Super Mario RPG har ju några riktigt fina låtar också. Nu ska vi hålla lite koll på klockan också, för att klockan 12 behöver vi runda av. Så att jag hinner in till... jag ska in till stan och käka lite innan ishockeymatchen. Nu ska vi se Akro. Det ser ut att vara en fisk. Eller en späckhuggare, eller... form av haj. Okej, den så där va. Jag tror det blir en svår ishockeymatch idag.
Frölunda mot Brynäs, va? Frölunda brukar ha väldigt svårt mot Brynäs. Vad ska vi med? Ja, fast jag tror just mot Frölunda så brukar Brynäs alltid spela bra. Det spelar ingen roll hur formen ser ut liksom. Det blir alltid svårt mot svårt för Frölunda mot Brynäs. Ja, vi ska spotta dem där. Vi ska spotta stenarna mot dem. Ankare. Missar jag allt. Ja, jag undrar, det kan nog bli slutsålt idag, tror jag. Det är ganska mycket folk på matcherna. Sen vet man inte om det här med restriktionerna och så gör att det blir mindre nu kanske, men jag tror att det blir mycket. Ska vi se. Grannarna som bankar. Det är grannarna precis under mig nu som har flyttat in för en några veckor sedan. Så de håller ju på att flytta in och låter. Sand Canyon. Den här. Den här låten. Låter bekant. Eldsprutande drake. Tjena, Pixels. Det är jäkligt fint här. Vi är på bana på värld 3 nu. Jag tror att det är 5 världar. Ja, ni hör som sagt.
köra utan fåglarna där. Ja, de som håller på nu håller på att flytta in. Så det här är inte samma grannar som har väsnats tidigare, utan det här är nya grannar. De flyttade in för ett par veckor sedan och ska flytta in helt enkelt. Så då vet vi ju att då har vi oljud att lyssna på resten av vår kommande år, förmodligen. Nej, förhoppningsvis inte. Mina grannarna längst ner höll på i ett år ungefär. De började förra julen. Och var väl klara nu under när det närmar sig jul, eller? Jag menar, om de här håller på i bara en månad så är jag nöjd. Nej, men de här grannarna har satt upp lappar i alla fall och sagt när de har skrivit att de kommer att hålla på och föra oljud. Då kan jag ändå ha lite överseende med det. Det är bara så jäkla... Det är så typiskt liksom. Nej. Först håller de ena grannarna på i all oändlighet och så när de är klara så börjar nästa liksom. Jag tror att när de här är klara så kommer vi... Då tror jag, undrar om vi inte ska ta en paus från liksom Retro Game Gauntlet och RPG-andet och så kör vi någon form av hemmarenoveringsstream eller någonting. Vi streamar och så renoverar jag min lägenhet här. Kan vara nästa stream-idé, tror jag. Byter nickname till Retroborra. Precis, min slur. Fast om jag skulle flytta, då ska det bli ett jävla projekt utav det. Då blir det inte att jag flyttar på en vecka, utan då ska vi borra upp golvet och väggarna och allt. Okej, han bara
slå tillbaka dem där. Det är ett sånt irriterande ljud också, för det är ju omöjligt att värja sig från det liksom. Man kan ju inte göra någonting. Det hjälper inte om man har... Visst, man kan ha på sig hörlurar. Men jag menar, det går igenom. De här jäkla höga ljuden. Man kan checka upp dem. Eller vissa fiender kan man checka upp i alla fall. Här är finlåten. Den här känner jag igen. Okej, de ska man akta sig för. Jag har aldrig spelat något Smash Brothers spel. Oh, fin fågel. Den ska vi ha. Bästa fågeln. Speedrun fågeln. Jäklar, nu blev han... Nu blev han het. Aj. Ja, var är denna låten ifrån? Dök den upp i ett tidigare... Jag minns inte om den var med i Gameboy-versionen. Gameboy-versionen av Kirby's Dream Land. Jag har bara spelat Kirby's Dream Land på Gameboy tidigare. Okej, vi får nog ta det lite lugnt där. Thank you.
Kirby kan käka fiender också. Så glidtaktiken funkar fint. Någon form av påskägg där kanske. Nej, du ska nog ner där. Någon form av sleep. Ska väl slipa till något eller såga upp IKEA-möblerna kanske, jag vet inte. Rangen här var ju rätt fin. Fin räckvidd på den. Okej, nästa rum har vi fågeln. Hoppas inte de håller på imorgon. Söndag liksom. Jag hoppas inte de håller på imorgon. Jag har ju tänkt streama lite längre tid imorgon. Okej, jag ser upp när de åker ut där. Vilodagar, eller så är det då man ska hålla på och bygga. För att det är då man är ledig från jobbet. Så jag är rädd för att de tänker. Det är då man passar på som mest. Thank you.
här går jag. Ta det lite lugnt. Någon slipa metall eller någonting. Ja, det är jäkligt snyggt det här. Se, nu vet jag inte. Alltså, vad ska man göra? Okej, den här var jag inte med på. Fladdermus. Jag undrar vad Boromir tycker nu när han har fått konkurrens. När det är en ny Boromir i huset. Boromir kanske blir sugen igen. Boromir har ju haft ett litet uppehåll nu. Bankomir. Påskkyckling som sprang iväg där. Ja, se 11.40. Vi ska ändå runda av här nu vid 12. Kanske är lika bra i och med att de håller på för så mycket oljud. You
Jag hoppas bara som sagt inte att de ska hålla på så länge. Det är en sån jäkla timing liksom. De förra som höll på i ett år och så börjar de här nu liksom. Perfekt att vi fick den mot hajen där. Jag har inte använt den gubben så mycket, den som man kan... Ja, ah, man kan ju kasta ut den här och få en extra. Två hopp om du kallar fram den. Nej.
Men ner då. Aha, det var stjärnor i vägen. Vi kör utan det. Nej. Nej. En lurdörr. Den är fin. Ingenting. Vad händer här egentligen? Men... Vad ska jag göra här? Så här kommer jag ingenstans. Jag kan inte gå tillbaka. Det här var ju lite jobbigt. Här kommer jag ingenstans. Här kanske. Eller? Ah, vad ska jag ha för något här då? Är det den här?
Är det boomerangen? Ja, det var det. Då vet du. Fullt med liv också. Donkon är vi på väg mot. Men först är det någon form av robot här kanske. Au, au, au. Fin fågel. Här kan man bara samla på sig djur. Nej. Det är bra fart på den här fågeln. Så. Donkon. Jag tror att vi tar denna imorgon då. Vi ser, kan vi... Hur hoppar vi ut? Jag antar att den har sparat det nu. Jag antar att den har sparat det här nu.
då fortsätter vi härifrån i morgon. Grymt. Ja, det är ju fullt spelbart där. Och vi har förmodligen två världar kvar. Sen vet vi inte. Förmodligen behöver man inte samla alla stjärnorna. Men om man måste det. Om man måste det så måste vi tillbaka till alla banor i så fall. Jag tror det behöver man inte göra det. Vi får se. Vi hoppar hit. Ska vi se. Så. Ja, vi har ju match. Eller klarar vi denna så har vi eventuellt matchboll. På gauntleten då. Så det finns en liten chans. Att vi kanske klarar av gauntleten imorgon. Beroende på vad som händer. Finns en liten chans. Vi har ett plus ett spel kvar här. Men vi tar och drar här. Jag ska in till stan och käka lite. Och så ska jag iväg och kolla på lite ishockey. Så vi fortsätter med detta imorgon. Tack så mycket för idag. Ha en fortsatt god eftermiddag. Så kör vi imorgon igen. Ja, det är fint.